I Valbo finns ju Valbo köpcentrum, och orten Valbo är ju kanske som mest känd för detta stora köpcentrum. IKEA ligger i anslutning till detta och just nu ser vi fina, fina bilder över just IKEA som sitter ihop eller ja, ligger i anslutning till Valbo köpcentrum. Rusta och Höx ser vi i bild nu. Höx hästbutiken alltså. Köpis som det också kallas erbjuder ett brett sortiment och har ett stort utbud av mode och kläder. Några klädbutiker som finns på Köpis är ju bland annat jeansbolaget MQ, Dressmann och H&M, Hennes & Mauritz alltså. Är man intresserad av skor, då finns ju Din Sko också på Köpis. Och tycker man om teknik och elektronik, då finns Clas Ohlson och Kjell & Company att tillgå på Valbo köpcentrum. Är man tränings- och sportintresserad, då finns det ett brett utbud på både Stadium och Intersport. Jag rekommenderar starkt att ni besöker detta fina och stora köpcentrum. Det är en upplevelse som ni sent kommer att glömma. I anslutning till Valbo köpcentrum hittar vi nya Köpis. Till höger bild ser ni Elgiganten, elektronikkedjan alltså, som följs utav XXL. XXL erbjuder sport, fiske, camping, cykling och friluftsliv. Och nya Köpis har även butiker som Mediamarkt. Mediamarkt är ju en direkt konkurrent till Elgiganten. Nya Köpis erbjuder Jysk och Kungsängen samt Mio och de erbjuder bland annat heminredning och sängar, Arken Zoo, Allt till ditt djur och Lager 157. I Valbo har vi två stycken livsmedelsbutiker, eller ja, matbutiker. En av dem är Coop Forum som ligger i Valbo köpcentrum. Coop Forum erbjuder ett brett sortiment och har ett brett utbud på matvaror, både ekologiska och oekologiska. Den andra livsmedelsbutiken i Valbo är Willys. Willys ligger i Valbo centrum, eller ja, centrala Valbo. Lite mindre än Coop Forum, eller ja, ganska mycket mindre. Men har även ett bra utbud på matvaror. Kan rekommendera att gå där om man vill handla något enklare. Vilka matställen och restauranger har vi i Valbo? Inne på Köpet finns det några stycken och Sibylla är en av de restauranger som finns inne på Köpet. Och Sibylla, snabbmatsrestaurangen alltså. Kitchen House finns också, lite mer lyxig mat skulle jag säga. Lövbit och pommes är väldigt gott där. De har även buffé. Subway också väldigt, väldigt populärt inne på Köpes. Blir man fikasugen så finns även Wayne's Coffee och Espresso House. Tidigare i videon sa jag ju att IKEA ligger i anslutning till Valbo köpcentrum och de har även en väldigt, väldigt god restaurang på övervåningen som jag tipsar om. Stort utrymme, en varierad kost och bra utbud på mat. Tipsa verkligen om restaurangen på IKEAs övervåning. Väldigt nära Valbo köpcentrum ligger Valbo restaurang och pizzeria. I Valbo kallas denna pizzeria för Mackmyra grillen eller Mackmyra pizzeria. Väldigt god kebab, tipsa starkt om. Klassisk restaurang och ganska många år på nacken.
Ett annat populärt matställe är nämligen Natti Natti. Denna pizzeria ser ni till vänster i bild. Och det är många valbobor som tycker om maten som görs här. Väldigt populärt ställe alltså. Detta, mina damer och herrar, är det bästa mat- och restaurangstället vi har i Valbo. Alltså Åby pizzeria rekommenderar starkt. I Valbo har vi en restaurang och pizzeria som heter Quick In. Quick In erbjuder bland annat hamburgare, pizza och kebab. Väldigt, väldigt gott och ett populärt ställe. Quick In ligger mellan centrala Valbo och Nybo och har både en undervåning och övervåning. Det som Quick In är kända för, det är att det är vanligt att man tittar på sportevenemang där och idrottstävlingar. Förflyttar vi oss några hundra meter därifrån, då hittar vi nämligen Bidalite. Ska se till att det kommer in i bild nu. Nu är vi inne i bild. Bidalite alltså, snabbmatskedja, det också. Konkurrerar om, ja, jag skulle säga, ändå samma kunder som Quick In. Erbjuder dagens lunch för 75 kronor som vi ser på bilden. Erbjuder även hamburgare och pommes frites samt mosbricka med korv eller köttbullar. I Valbo finns det mycket träningsmöjligheter, bland annat på Valbo Sportcentrum. Till höger ser ni en fotbollsplan som inte är fullt utvecklad än på grund av att detta är filmat i mars. Utomhusbassängen, alltså utomhusbadet på Valbo Sportcentrum, finns också. Finns även möjligheter till att simma inomhus. I den stora hallen finns det även en innebandyplan eller ja, multiplan om man säger så. Kan även tränas handboll där samt andra inomhussporter. Den gröna stora byggnaden som ni ser just nu, det är Nickback Arena och där tränar Valbo HC ishockey. Valbo Sportcentrum ligger i anslutning till Sofiedalsskolan och tillhandahåller många olika sporter. Valbo Sportcentrum ger även stora möjligheter till träning och idrott. Ja, här är ett av löparspåren i Valbo och det ligger i anslutning till Valbo Sportcentrum. Så här ser det ut. Mjukt underlag, lite grus blandat med stenar och jord. Väldigt, väldigt fint spår. Ungefär 3 kilometer långt. Det finns ju både uppförs- och nedförsbackar i det här spåret. Så att man kan träna intervaller och tempoväxlingar här. Väldigt bra förutsättningar för det alltså. Just nu ser ni Åbyvallen i bild. Och det är Åbys A-plan. Fotbollsplanen alltså. Här spelar Valbo FFs dam- och herrlag. Herrlaget spelar i division 4. Jag har dålig koll på damlaget. Jag vet inte i vilken division de spelar. Men här tränar både herrlaget, damlaget och några ungdomslag i föreningen. Planen är inte fullt utvecklad eftersom att detta är filmat i mars. På den här planen sker det både träningar och tävlingsmatcher i fotboll. Orten Valbo erbjuder väldigt mycket träningsmöjligheter. Tidigare har jag visat elljusspåret vid Sofiedalsskolan. Just nu står jag i elljusspåret vid Åbyvallen. Och detta elljusspår erbjuder både promenader, löpning och cykling med mountainbike. Det finns väldigt mycket backar här så att man kan träna backintervaller. Men man kan även träna långdistans. Ett helt fantastiskt löparspår.
Här ser ni industrihuset Farmek. Och industrihuset Farmek innehåller bland annat ett gym. Och jag skulle vilja säga att det är Valbos absolut bästa gym. I industrihuset Farmek finns det en del andra butiker och livsmedelsbutiker skulle jag väl ändå kalla det. Kavlat och klart, ett bageri som ligger bredvid gymmet. Även finska boden som tillhandahåller finska produkter och choklad, bland annat godis, finsk mat. Och Dileans saluhall som bjuder på väldigt gott kött. Just nu står jag utanför det andra gymmet i Valbo, nämligen Active Form. Så här ser det ut på utsidan. Active Form finns i både Valbo och Gävle. Och i Valbo ligger det i anslutning till Valbo köpcentrum. Blir man äldre, då finns det möjlighet att ta in på ålderdomshem i Valbo. Här ser ni det på bild. Ålderdomshemmet ligger i anslutning till Valbo centrum, alltså centrala Valbo. Just nu i bild ser ni Valbo hälsocentral som ligger belägen i centrala Valbo. Ligger väldigt nära ålderdomshemmet. Denna hälsocentral erbjuder vaccin mot coronaviruset och enklare undersökningar mot sjukdomar och olika slags problem. Valbo hälsocentral ligger även nära tandläkaren. I Valbo har vi två stycken skolor. En av dem är Sofiedalsskolan. Och Sofiedalsskolan, det är en skola som tillhandahåller elever som går i förskoleklass, alltså 6 års, och hela grundskolan 1-9. Just nu ser ni stora delar av högstadiet. Även biblioteket, Valbo bibliotek, ligger i anslutning till den här skolan. Och den är väldigt, väldigt populär. Kommunal skola ska även tilläggas. Just nu i bild ser ni Ludvigsbergsskolan som är den andra skolan i Valbo. Ludvigsbergsskolan ligger väldigt nära centrum Valbo. Ludvigsbergsskolan tillhandahåller elever som går i lågstadiet och mellanstadiet, alltså årskurs 1-6, och har även elever som går i förskoleklass, vilket också kallas för 6 års. Här ser ni bilder över Rörbergs flygplats, alltså Valbos egna flygplats. Tidigare har det varit en stor aktivitet av sportflygplan här, men även en del segelflygplan. Helikoptrar har även startat och landat här. Mitt förslag är att staten bör ta över ansvaret för denna flygplats och göra om det till en flygflottilj där man placerar ut stridsflygplan av typen JAS 39 Gripen. Det skulle ge landet en större rörlighet och det skulle ge oss möjligheter att skydda det svenska luftrummet i en högre utsträckning än vad vi är kapabla till att göra idag. Med ökandet av flygflottiljer och flygbaser så ökar vi även säkerheten för den svenska befolkningen och det svenska luftrummet. Mitt förslag är att man placerar ungefär 10 JAS 39 Gripen flygplan här på denna flygplats.
Kollektivtrafiken i Valbo är väldigt bra och utbredd. Det finns 3 busslinjer som går genom orten Valbo. Och sen finns det en busslinje som går mellan Gävle och Sandviken men som stannar i Valbo. Nu ska jag berätta mer om kollektivtrafiken i Valbo. Vi börjar med ettan. Bussen heter linje 1, eller ja, ettan. Den börjar vid Valbo köpcentrum och går ända bort till Karskär i Bomhus. Ettan går genom hela Valbo, en rak sträcka in till Gävle. Och på vägen då hämtar den upp resenärer från ja, Köpes och centrum, bland annat Åbyvallen, Guldsmeden, Valbo kyrka. Och så de vid Circle K i Hagaström bland annat. Så den busslinjen är den största och kanske mest populära sett till antalet resenärer i Valbo. Sen har vi 2 busslinjer, 91an och 99an. Det är 2 busslinjer som går lite mer sällan än ettan. Ettan är väldigt populär och stor, många åker den och därför går den ofta under hela dygnet. 91an och 99an, de går lite mer ut på landsbygden i Valbo. 91an går ju bland annat ut mot Västbyggeby och senare svänger den in vid Valbo centrum för att sedan åka ut på motorvägen. 99an däremot hämtar upp skolungdomar och barn vid Soffedalsskolan. Den åker förbi centrum, centrum Valbo alltså. Och sen ut mot, vad heter det, Östanbäck, Bäck, Lund. Och sedan in i Hagaström. Så 91an och 99an är lite mer landsbygdsbussar om man säger så. Och det är också bra att kollektivtrafiken flyter på i Valbos ytterkanter. Den sista busslinjen som inte går genom Valbo men som stannar i Valbo, det är nämligen 41an. 41an går mellan Gävle och Sandviken fram och tillbaka men den stannar vid Valbo köpcentrum för att lämna och hämta upp passagerare. 41an är ju en bra buss om man ja, men säg, jobbar i Gävle och bor i Sandviken eller tvärtom. Väldigt populär buss det också. Avslutningsvis vill jag visa Valbo från ovan på kvällen. En väldigt häftig upplevelse och syn enligt mig. Har ni tittat så här långt så tackar jag er för engagemanget och tyckte ni att videon var bra så kan ni gilla den. Njut av denna avslutning så säger jag på återseende.